Under de senaste 90 dagarna har tre människor upplevt dramatiska förändringar i sina liv efter att ha investerat i Bitcoin. Över 13 837,45 Euro sattes in på deras bankkonto bara 24 timmar efter att de registrerat sig på Mitt Betatest Online. Och här kommer det bästa. Faktum är att, att du ser denna sida innebär att det är din tur att gå med Bitcoin Code. För jag kommer nu öppna upp samma Betatest för dig. Jag blev utvald att delta i Stefans betatest och snacka om att jag är glad att jag gick med i the Bitcoin Code! Jag har använt mjukvaran i 37 dagar nu och jag har redan tjänat över 400 000 euro. Jag har betalat lånet på mitt hus och min sons utbildning. Och jag kunde äntligen sluta på det jobb som jag hatat så länge och surfa nu på Bitcoin-vågen. Stefan har verkligen omvänt mig. Jag hade aktier, obligationer, fonder och allt annat du kan tänka dig. Men lita på mig när jag säger att det finns ingen annan investeringsmöjlighet idag som kan ge lika bra avkastning som Bitcoin. Med Stefans system så tjänade jag 784 832 euro och 77 cent på lite över två månader. Och allt jag behövde göra var att investera 40 250 euro. Det är ju bara kronor och öron jämfört med vad jag har tjänat. Jag kommer att vara miljonär i euro för första gången i mitt liv inom 30 dagar. Tillåt mig ställa dig en fråga. Har du någonsin tänkt på hur rik du hade kunnat vara om du hade varit tidigt ute med att investera i Uber, Facebook, Apple, Airbnb eller Google? Du kan nu sluta tänka på det. Och sluta anklaga dig själv för att du inte varit i tid till festen. För Bitcoin är den nya miljonindustrin och detta är din chans att vara med. Din chans att hänga på en industri som har varit mål för stor kontrovers. Samma slags kontrovers som en gång kretsade kring sådana som Uber, Google, Amazon eller Airbnb. Men det som hade turen att ignorera kontroversen skrattade sedan hela vägen till banken. Nu är det din tur att vrida tillbaka klockan och bli en miljon i Bitcoin. Tusentals människor världen över har i tysthet redan tjänat miljoner efter att ha investerat i Bitcoin. Och nu har vi en ny våg av framtida miljonärer som väljer att investera i Bitcoin. Så lyssna noga, för under de kommande tre minuterna kommer jag avslöja hur du kan tjäna 550 euro på bara en timme. Och sen lika mycket varje timme efter det. Det är enkel matte. Det innebär att du inom 24 timmar kommer ha 13 200 euro på ditt bankkonto. Och du kan sätta igång idag, helt gratis. Just det, gratis. Så du kan kasta ditt kreditkort tvärs över rummet. Du kan stoppa ner din bankdosa och du kan stänga ner ditt Paypal-konto. Jag har inget att sälja. Ser du en lägga till i varukorgen-knapp på den här sidan? Tänkte inte det. Men innan jag avslöjar denna livsomvälvande investeringsmöjlighet för dig vill jag vara helt öppen och transparent. Detta är något som gynnar både dig och mig. Innan jag berättar vad det är, kanske du vill veta mer om mig? Hej! Mitt namn är Stefan Holmqvist. Jag är mjukvaruutvecklare, som blir investerare, som blir miljonärskapare. Du kanske har sett mig på DN Finans, SVT och Ikon. De kallar mig 100 miljonermannen. Så här började allt. För bara tre år sedan visste jag ingenting om investeringar. Jag var bara en i mängden av mjukvaruutvecklare på ett stort bolag på Stockholmsbörsen. En dag kom min chef till mitt bord och bad mig att arbeta på en helt ny mjukvara. En mjukvara som skulle låta rika kunder köpa och sälja bitcoin utan att faktiskt behöva köpa Bitcoin. Han berättade för mig att detta projekt var en privat förfrågan från en av våra största kunder. Så jag gjorde det jag blev tillsagd att göra och nämnde aldrig projektet för någon annan. Under ett helt år arbetade jag dag och natt med detta topphemliga mjukvara. Två dagar efter att den gick live hände något konstigt. Jag fick ett samtal från ett skyddat nummer. Det var min chef. Han hade lämnat landet och sa till mig att jag aldrig skulle prata om mjukvaran med någon annan människa. Det visade sig att han aldrig hade för avsikt att dela denna mjukvara med någon kund. Han hade lurat mig att skapa hans alldeles egna bankomat. Där satt jag med denna kraftfulla mjukvara som ingen annan visste fann. Så jag gjorde det alla andra skulle ha gjort. Jag testade den. Jag började med en investering på bara 250 euro. Efter bara en timme hade jag tjänat 550 euro. Efter en timme till hade jag tjänat ytterligare 550 euro. Och så fortsatte det. Varje timme flödade in pengar på mitt bankkonto. På bara 24 timmar hade jag tjänat över 13 000 euro. Och efter 90 dagar var jag miljonär för första gången i mitt liv. Jag hade aldrig som mål att bli miljonär. Men om jag kan göra det kan alla tjäna mer än 13 000 euro på bara 24 timmar. Detta är varför jag vill bidra med något och dela den mjukvara jag skapade med 25 människor. Det är min dröm att skapa 25 nya miljonärer. Vanliga hårt arbetande människor som du. Men om du är som jag så kan det vara svårt att tro att man kan tjäna mer än 13 000 euro på bara 24 timmar. Så jag kommer visa för dig hur det fungerar nu, live. Först kommer jag starta ett nytt konto med mjukvaran. Detta är samma mjukvara som du kommer få mot slutet av denna video. Nu gör jag min insättning på 250 euro, så du ser att man även med en liten budget kan tjäna över 13 000 euro på 24 timmar. Nu klickar vi på AutoTrade, vilket gör att mjukvaran köper och säljer på Bitcoin-marknaden på Autopilot. Jag lämnar nu mjukvaran på Autotrade, så kan vi ta en titt på vår saldo lite senare. Medan vi väntar vill jag påminna dig om att jag inom 48 timmar kommer prata med 25 andra människor och ge dem möjligheten att använda mjukvaran. Varenda en av dessa människor har garanterat över 13 000 euro på deras konto inom de närmsta 24 timmarna och det på bara tre enkla klick. Som jag nämnde går denna mjukvara på autopilot. Ifall du undrar det, så är allt vi gör 100% lagligt och 100% etiskt. Jag har absolut inget som jag kommer sälja till dig idag. Jag letar efter ett par kunder jag kan arbeta med långsiktigt. En kund som du. Våra medlemmar drar in pengar från många olika platser i världen och det gör det genom att aktivera ett konto precis som du kommer göra. Så, nu är vi tillbaka. Det har nu gått 3 minuter. Som du kan se har vi varit borta ett par minuter och saldot har redan växt till 360 euro. Det är 110,43 euro i vinst på knappt 3 minuter. Om vi återvänder efter 24 timmar kommer du med dina egna ögon kunna se vilka livsomvälvande vinster man kan få. Och nu är vi tillbaka. Och på 24 timmar har saldot klättrat till helt galna höjder. Vi har nått ofattbara 14 830,44 euro. Om vi klickar här ser vi köp och säljhistorik. Som ni kan se har vi nästan vunnit på alla våra köp och sälj. Totalt var det bara tre förluster. Detta är varför detta kallas världens mest konsekventa tradingmjukvara. Mjukvaran köper och säljer med en osannolik trässäkerhet på 99,4 vilket innebär att i princip är det omöjligt att förlora. Tiden är knapp, så jag kommer inte ta upp så mycket mer av din tid. Men låt mig förklara i detalj vad du ska göra härnäst. Allt du behöver göra för att komma igång nu är att fylla i uppgifterna på denna sida. Vårt team tar hand om resten. Vi arbetar för dig. Är du redo att tjäna 13 000 euro om dagen? 13 000 euro är mycket pengar. Vissa kan inte hantera det. Men om du är redo att ha 13 000 euro på ditt bankkonto varje gång du vaknar, så kan du fylla i dina uppgifter på denna sida. Och ta en stund att tänka på hur du kommer må när du vaknar med 13 000 euro på ditt bankkonto imorgon bitti. Du är bara ett par ögonblick ifrån att få all den lyx du alltid drömt om. Du kan åka på exotiska semestrar som aldrig tar slut köpa alla de teknikprylarna du vill ha. Köpa designkläder, bjuda in dina kompisar på ditt privata flygplan. Du kommer till och med kunna köpa ett hus åt din bästa vän. Oavsett vad du vill ha, så kommer du snart vara ditt. Allt du behöver göra är att fylla i dina uppgifter på denna sida, så kommer du få omedelbar tillgång till min livsomvälvande mjukvara. Vi går igenom steg för steg exakt vilka knappar du ska klicka på för att sätta igång dina intäkter. Fyll i dina uppgifter på denna sida, dra inte ut på det. Eller värre, Ta inte en funderare. Du har absolut inget att förlora. Titta på när intäkter börjar rasa in på ditt konto och ange dina uppgifter på den här sidan. Vi ses på insidan.